Hej, jag har haft ont i en tand i flera dagar. Hej! Vilken tand gör ont? Kan du visa mig? Ja, det är den här på vänster sida längst bak. Hur länge har du haft ont? Är smärtan konstant? Det började för 3 dagar sedan. Det gör ont när jag äter. Jag förstår. Har du märkt någon svullnad eller feber? Nej, ingen feber. Men tandköttet känns lite svullet. Okej, jag ska ta en noggrann titt nu. Det ser ut som om du kan ha ett hål i tanden. Betyder det att jag har en karies? Ja, det är ett vanligt problem. Många får karies någon gång. Behöver jag göra en röntgen? Vi tar en liten röntgenbild för att vara säkra. Kommer det att göra ont? Nej, själva röntgen gör inte ont alls. Och om ni måste laga tanden, gör det ont då? Vi använder bedövning. Då känns det nästan ingenting. Hur länge tar behandlingen? Att laga ett hål tar oftast mindre än 30 minuter. Hur mycket kostar det att laga en tand här? Det beror på hur stort hålet är, men oftast cirka 900 kronor. Får man någon ersättning från Försäkringskassan? Ja, vuxna i Sverige får bidrag till tandvård. Behöver jag boka ett nytt besök? Nej, vi kan börja behandlingen idag om du vill. Bra! Använder ni alltid bedövning vid lagning? Ja, vi rekommenderar bedövning så det inte gör ont. Efter behandlingen kan jag äta och dricka direkt. Vänta tills bedövningen släppt så du inte biter dig. Kan jag få några tips för att undvika karies? Ja, borsta tänderna 2 gånger om dagen och använd tandtråd. Undvik också läsk och godis för att skydda tänderna. Tack för råden. Finns fluor i vattnet här i Stockholm? Ja, i många städer i Sverige finns fluor i dricksvattnet. Det visste jag inte. Tack för hjälpen idag. Varsågod. Säg till om du har fler frågor om din tandhälsa. Hej! Jag är intresserad av den blå bilen där borta. Hej! Det är en ny Volvo V40. Vill du veta mer? Ja, absolut. Vad är bränsleförbrukningen på den? Den drar ungefär 0,6 liter per mil. Blandad körning. Okej, det låter bra. Är den billig i underhåll? Ja, Volvos modeller är ganska prisvärda att serva. Hur lång är garantin på den här bilen? Du får 3 års garanti, eller 10 000 mil, beroende på vilket som kommer först. Ingår service någon gång under garantin? Ja, den första servicen är gratis. Efter 1 år. Vilka extra tillval finns det till bilen? Du kan välja mellan olika paket. Läderklädsel, värmare, GPS. Jag älskar bilar med värmare. Det är så skönt på vintern. Ja, många svenskar uppskattar motorvärmare här. Hur lång tid tar det att få bilen levererad?
Det brukar ta mellan 2 till 4 veckor. Kan jag provköra bilen idag? Självklart. Vill du ta en tur nu? Direkt. Gärna. Är försäkringen inkluderad under provkörning? Ja, vid provkörning är du ju helt försäkrad. Bra. Hur fungerar betalsätt för bilen? Du kan leasa, ta lån eller betala kontant. Får man vinterdäck om man köper bilen nu? Ja, vinterdäck ingår om du köper innan oktober. Det är bra att veta. Hur lång tid tar en vanlig service? En vanlig service tar ju oftast bara ett par timmar. Kan servicen göras här i Stockholm? Ja, vi har en verkstad här i huset. Vad rekommenderar du? Bensin eller diesel? Bensin är populärt i stadstrafik. Diesel för längre resor. Jag bor i Uppsala, men jobbar i Stockholm. Då kan diesel vara ett ekonomiskt val för dig. Vad behöver jag ta med för att provköra? Det räcker med att du har ditt körkort med dig. Perfekt. Då hämtar jag mitt körkort och kommer tillbaka. Vi ses snart. Säg bara till när du är redo. Hej och välkommen! Vad vill du göra med ditt hår idag? Hej! Jag vill klippa mitt hår lite kortare, tack. Absolut. Hur mycket tänker du att vi tar av? Ungefär 5 centimeter. Jag vill ha en fräsch look. Vill du ha rak eller lite uppklippt frisyr? Jag tycker det blir finare med lite uppklippt. Det känns lättare. Bra val! Vill du behålla din nuvarande färg? Jag funderar på ljusare slingor. Vad tror du? Slingor passar dig fint. Vill du ha kalla eller varma toner? Jag skulle vilja prova en kallare blond färg. Gärna lite ljusare än nu. Perfekt! Det ger en naturlig och fräsch känsla. Hur länge tar det att göra både klippning och slingor? Cirka 2 timmar allt som allt. Okej. Hur länge håller slingorna? De håller ungefär 2 till 3 månader. Hur ska jag ta hand om håret efteråt? Använd shampoo för färgat hår och balsam. En hårinpackning en gång i veckan är också bra. Tack för tipset. Får man bada i pool med slingor? Ja, men använd gärna badmössa och återfuktande produkter. Vad kostar allt tillsammans idag? Klippning och slingor kostar 1500 kronor totalt. Bra, det låter rimligt. Kan jag betala med kort? Självklart. Vi tar både kort och Swish. Hur ofta borde jag klippa och färga håret? Klipp var 6:e vecka. Färg var 3:e månad. Okej. Finns det något svenskt hårmärke du rekommenderar? Maria Nila är svenskt och mycket populärt för hårvård. Åh, tack. Jag vill testa deras produkter. Jag har några här. Vill du dofta på dem? Gärna. Du verkar kunna mycket om hår.
Tack. Jag har jobbat som frisör i Göteborg i 10 år. Så kul! Jag gillar verkligen salongen här. Tack så mycket. Vill du boka nästa tid nu direkt? Ja, gärna. Om 6 veckor kanske? Hej! Välkommen till vårt kontor. Jag heter Lina. Hej Lina. Jag heter Erik. Jag söker en lägenhet. Vad roligt! Har du en särskild budget i åtanke? Ja, helst under 10 000 kronor i månaden. Okej, vilket område vill du bo i? Jag jobbar i Vasastan, så nära vore bäst. Bra! Vill du hyra eller köpa? Jag vill hyra. Det känns enklare. Hur stor lägenhet behöver du? 1 rum eller fler? Jag vill ha minst 2 rum. Gärna med balkong. Förstår. Får det vara äldre hus? Eller bara nya? Det gör inget. Men det måste vara bra isolerat. Bra isolering är vanligt i Stockholm på grund av kylan. Det låter tryggt. Inkluderar hyran värme och vatten? Ofta ingår värme och vatten, men el tillkommer ibland. Okej, tack. Finns det bra kollektivtrafik i området? Ja, Vasastan har tunnelbana och många bussar. Det är perfekt. Jag har ingen bil. När vill du flytta in? Så snart som möjligt. Kanske nästa månad. Vi har några lediga lägenheter just nu. Vill du se bilder eller planritningar först? Gärna. Jag tycker om att se planritningar. Här är några broschyrer med bilder och info. Tack. Den här lägenheten ser ljus ut. Ja, den har stora fönster och ligger högt upp. Finns det hiss i huset? Ja, det finns hiss. Och även tvättstuga i huset. Det är bra. Finns det ljud från gatan? Det är ganska lugnt. Gatan är en enkelriktad väg. Jag gillar lugna områden. Vill du boka en visning? Ja, kan vi göra det den här veckan? Absolut. Jag bokar in dig på torsdag klockan 17. Perfekt. Tack så mycket, Lina. Hej! Jag vill gärna få lite råd om hudvård. Hej! Självklart! Jag hjälper dig gärna. Vad funderar du på? Jag vet inte vilken behandling som passar min hud. Har du torr, fet eller blandad hud, tror du? Jag tror min hud är ganska torr, särskilt på vintern. Det är vanligt i Sverige med torr hud på vintern. Vi kan göra en återfuktande ansiktsbehandling. Hur lång tid tar den behandlingen? Den tar ungefär 50 minuter totalt. Vilka resultat kan jag förvänta mig? Din hud blir mjuk, len och får mer lyster direkt. Hur länge håller effekten? Resultatet håller
cirka en vecka. Ibland längre. Behöver jag göra något speciellt efteråt? Undvik smink och solen det första dygnet. Använd gärna en mild kräm hemma också. Har behandlingen några biverkningar? De flesta får inga, men lite rodnad kan förekomma. Okej. Jag har ganska känslig hud. Då använder vi extra milda produkter för dig. Hur ofta bör jag göra behandlingen? En gång i månaden är lagom under vintern. Vad kostar en behandling? Det kostar 550 kronor per tillfälle. Ingår rengöring och peeling då också? Ja, allt ingår. Rengöring, peeling och mask. Finns det någon rabatt om man bokar fler gånger? Ja, vi har paketpris för 4 behandlingar. Vad är det för skillnad på ansiktsbehandlingar i Sverige och andra länder? I Sverige fokuserar vi ofta på fukt och lugnande produkter. På sommaren väljer många behandlingar med SPF. Kan män också göra dessa behandlingar? Självklart. Många män tar hand om sin hud idag. Tack för all information, Anna. Varsågod, Erik. Vill du boka en tid nu? Ja, det vill jag gärna. Hej! Välkommen till vår vinkällare. Kan jag hjälpa dig? Hej! Ja, tack. Jag letar efter en vinflaska till en middag. Vad trevligt. Har du något speciellt i åtanke? Maten blir grillad lax med potatis. Vilket vin passar? Till lax passar vitt vin. Gärna en frisk chardonnay. Okej. Har ni några från Sverige eller utlandet? Vi har svenska viner från Skåne och franska chardonnayer. Jag har aldrig provat svenskt vin. Är de goda? Ja, svenska viner blir allt populärare. Vill du smaka? Gärna. Hur är skillnaden mellan svenskt och franskt? Svenskt vin är ju ofta friskare, lite syrligare. Franska viner brukar ofta kännetecknas av en mjukare och fylligare smak. Spännande. Och vad kostar de olika flaskorna? Den svenska kostar 170 kronor. Den franska 220 kronor. Min budget är runt 200 kronor, så båda funkar. Bra! Vill du veta hur man lagrar vinet bäst? Ja, det vore bra. Jag har ingen vinkyl hemma. Förvara flaskan liggande, svalt och mörkt. Ett vanligt råd är källare eller ett svalt skåp. Hur länge kan jag spara vinet innan det blir dåligt? Vitt vin bör drickas inom 2 till 3 år från inköpet. Bra att veta. Och vilken temperatur ska vinet ha? Kyl vinet till cirka 8 till 10 grader innan servering. Jag brukar bara ha kylskåp. Är det okej? Det går bra. Ta bara ut flaskan en stund före middagen.
På så sätt får vinet lagom temperatur. Perfekt! Ska jag välja skruvkork eller kork? Skruvkork är vanligt i Sverige. Det är praktiskt. Traditionell kork ger ofta en festligare känsla. Då väljer jag den svenska med skruvkork. Ett bra val! Visste du att vi har 40 svenska vingårdar? Nej, det visste jag inte. Vinet känns extra speciellt nu. Jag slår in flaskan åt dig. Hoppas middagen blir lyckad. Tack! Jag ser verkligen fram emot att prova det. Hej! Behöver du hjälp med något? Hej! Ja, jag letar efter en ny tvättmaskin. Vad bra! Vad är viktigt för dig? Jag vill ha en som rymmer mycket tvätt. Vi har flera med kapacitet mellan 6 och 10 kilo. 10 kilo låter bra. Vi är 5 i familjen. Ska den vara energisnål? Ja, jag vill spara. Eller har ni energiklass A? Ja, de nyaste modellerna har energiklass A. Bra. Jag vill också veta om de låter mycket. De flesta är ganska tysta, under 70 decibel. Perfekt! Min gamla maskin väsnades mycket. Den här modellen är populär i Göteborg just nu. Vad har den för program? Den har snabbtvätt, ylle, bomull och ekoprogram. Hur lång tid tar snabbtvätt? Snabbtvätten tar bara 30 minuter. Det är smidigt. Är det lång garanti? 2 års garanti. Och du kan köpa till extra. Bra! Hur fungerar leveransen? Vi levererar hem till dörren i hela Sverige. Hur snabbt kan ni leverera till Malmö? Vanligtvis inom 3 arbetsdagar. Kan ni ta med min gamla tvättmaskin också? Absolut. Vi återvinner den gratis åt dig. Toppen! Ingår installation i priset? Ja, installation och bortforsling ingår. Vad kostar den här maskinen? 12 000 kronor. Inklusive allt. Okej, då tar jag den. Vad roligt. Vill du ha kvittot mejlat eller utskrivet? Mejla, gärna. Tack för hjälpen. Varsågod. Lycka till med din nya tvättmaskin. Hej! Jag vill starta en liten köksträdgård hemma. Hej! Det låter roligt. Vad vill du odla för gransaker? Jag tänkte börja med morötter och sallad. Bra val. Morötter och sallad är ganska lättodlade. När är bästa tiden att så frön i Sverige? April till juni brukar vara perfekt för de flesta grönsaker. Behöver jag speciell jord till grönsaker? Ja, grönsaker gillar näringsrik och luckerjord bäst. Har ni sådan jord här i butiken? Ja, vi har flera sorter.
Den ekologiska jorden är populär. Hur mycket ska jag vattna mina grönsaker? Vattna ofta, men inte för mycket. Jorden ska vara fuktig. På sommaren kan de behöva vatten varje dag. Ska potatis också ha mycket vatten? Potatis trivs med jämn fukt, men inte för blött. Har du några tips för att undvika skadedjur? Plantera ringblommor runt grönsakerna. De skrämmer bort skadedjur. Det visste jag inte. Tack! Behöver alla grönsaker mycket sol? De flesta grönsaker vill ha minst 6 timmar sol om dagen. Kan jag odla saker på balkongen också? Absolut. Sallad, rädisor och örter passar bra i kruka. Hur ofta måste jag gödsla jorden? En gång i månaden brukar räcka för de flesta sorter. Vilken gödsel är bäst för ekologisk odling? Naturgödsel eller kompost är bäst och miljövänligt. Finns det någon svensk grönsak du rekommenderar? Absolut. Testa att odla kålrabbi eller sockerärtor. Kålrabbi har jag aldrig smakat. Är den god? Ja, den är krispig och mild. Perfekt i sallad. Hur lång tid tar det att få den första skörden? Sallad kan skördas efter bara 4 veckor. Morötter tar lite längre. Kanske 8 till 10 veckor. Måste jag rensa mycket ogräs? Tyvärr, ja. Men ett tips är att täcka marken med halm. Det verkar roligt. Tack för hjälpen. Det var så lite. Lycka till med din trädgård. Hej! Jag vill byta mobiloperatör. Kan du hjälpa mig? Hej! Självklart. Jag heter Erik. Vilken operatör har du nu? Jag har Telia just nu, men är inte så nöjd längre. Okej. Varför vill du byta? Är det priset eller täckningen? Det är mest täckningen. Jag bor utanför Uppsala. Och ibland har jag ingen signal hemma alls. Då förstår jag. Vi har bra täckning i Uppsalaområdet. Vill du ha ett abonnemang med mer surf också? Ja, jag använder mycket mobildata varje månad. Jag tittar ofta på filmer på telefonen. Vi har ett abonnemang med 30 gigabyte surf till bra pris. Hur mycket kostar det per månad då? Det kostar 249 kronor i månaden. Utan bindningstid. Utan bindningstid låter bra. Jag vill kunna byta om jag vill. Om du vill behålla ditt gamla nummer går det bra. Vad bra! Då behöver jag inte ge familjen nytt nummer. Exakt. Vi sköter överföringen åt dig. Det tar bara några dagar. Måste jag köpa en ny mobil också? Nej, du kan använda din gamla mobil om du vill. Men vi har också rabatter om du vill köpa en ny telefon. Vilka märken har ni? Jag gillar Samsung. Vi har både Samsung och iPhone. Populärt i Sverige nu. Jag funderar. Men kanske behåller min gamla tills vidare.
Bra idé! Har du koll på hur mycket data du brukar använda? Det varierar, men ofta mer än 20 gigabyte per månad. 30 gigabyte borde räcka. Och du kan byta om du behöver mer. Visste du att Sverige har ett av världens bästa mobilnät? Jaså, det visste jag inte. Kul att höra faktiskt. Ja, täckningen är bra. Till och med i Norrland. Perfekt! Hur gör vi för att starta bytet nu? Jag behöver bara ditt ID och din telefon för att börja. Här är mitt ID. Och telefonen är här. Toppen. Jag fixar resten och skickar ett nytt SIM-kort. Stort tack för hjälpen, Erik. Det känns jättebra. Tack själv, Anna. Välkommen som kund hos oss. God morgon. Jag heter Erik. Jag är här angående ett bostadsköp. God morgon, Erik. Jag heter Anna och är notarie. Välkommen. Ja, tack så mycket. Jag vill köpa en lägenhet i Malmö. Perfekt! Har du hittat en bostad redan? Ja, jag har hittat en trevlig lägenhet på Möllan. Perfekt. Har du med dig kontraktet från mäklaren? Nej, inte än. Jag ville fråga om processen först. Absolut. Det är bra att du frågar. Vad undrar du? Vilka kostnader tillkommer när man köper bostad? Det finns lagfartskostnad och pantbrev samt notarieavgift. Vad är lagfartskostnad? Lagfart, det är registreringen av köpet. Det kostar 1,5% av priset. Och pantbrev? Pantbrev är om du tar lån. Det är 2% på lånebeloppet. När betalar man allt detta? Det betalas oftast på tillträdesdagen. Vad betyder tillträdesdag? Det är dagen du får nycklarna och kan flytta in. Hur lång tid tar det från köp till tillträde? Oftast tar det mellan 1 till 3 månader, beroende på säljaren. Vilka dokument behöver jag ta med mig? Du behöver legitimation och lånelöfte från banken. Får man hjälp med finansiering här? Vi kan inte ge lån, men vi samarbetar med flera banker. Vad är ett lånelöfte? Det är bankens bevis på att du får låna ett visst belopp. Måste jag vara med på signeringen? Ja, båda parter måste signera köpekontraktet här. Kan allt ske digitalt eller måste vi komma hit? Vissa delar går digitalt, men signeringen kräver fysisk närvaro. Hur vet jag att allt är lagligt och säkert? Som notarie ser jag till att allt följer svensk lag. Finns det något viktigt jag bör tänka på? Det är bra att dubbelkolla föreningens ekonomi. I Sverige har vi också ofta en besiktningsman, för säkerhets skull. Tack, Anna. Det känns tryggt. Jag bokar gärna en tid. Självklart! Vi kan boka ett möte redan nästa vecka. Tack!
Det ser jag fram emot. Vilket fint teleskop! Är det gammalt? Ja, mycket gammalt faktiskt. Det är från 1950-talet. Wow, det ser riktigt speciellt ut. Har du köpt den nyligen? Nej, det har varit i min familj länge. Det var min farfars. Oj, vad häftigt! Har du alltid varit intresserad av astronomi? Inte alltid, men min farfar älskade stjärnor. Han lärde mig. Vi brukade titta på stjärnorna tillsammans på landet. Det låter mysigt. Varför bestämde du dig för att reparera det? Det stod bara och samlade damm. Jag ville göra det fint igen. Var det svårt att restaurera teleskopet? Lite svårt. Farfar hjälpte mig med de tekniska delarna. Vad gjorde ni först? Först rengjorde vi linserna noggrant. De var smutsiga. Sedan fixade vi stativet. Det var lite vingligt. Jaha, så nu fungerar det igen. Ja, det fungerar jättebra nu. Bilden är mycket klarare. Vilket arbete! Har du testat att använda det på sistone? Ja, förra helgen såg vi månen och Jupiter. Så spännande! Kan man se Jupiter så tydligt här i Uppsala? Ja, ibland. Om det är klart väder ser man flera planeter. Jag visste inte att det gick. Har du något favoritobjekt att titta på? Jag gillar Plejaderna. En fin stjärnhop nära Oxens stjärnbild. Det känner jag igen. De kallas sjustjärnorna, eller hur? Precis. Man ser dem bäst på vintern. Så du och farfar har haft mycket roligt med teleskopet. Ja, många fina kvällar med honom. Det är speciella minnen. Vad fint! Planerar ni att titta på något särskilt nästa gång? Vi vill försöka se Saturnus och dess ringar. Häftigt! Jag har aldrig sett Saturnus genom ett teleskop. Du kan komma nästa gång vi tittar. Det vore kul. Gärna. Jag tar med fika. Stjärnskådning och kaffe. Perfekt. Det låter härligt, Sofia. Vi bestämmer en kväll snart. Tack, Erik. Jag ser verkligen fram emot det. Hej, Anna. Det var så länge sedan sist. Hej, Erik. Ja, verkligen. Hur mår du? Jag mår bra. Och du? Hur är det med dig? Jag mår också bra. Så kul att ses igen. Verkligen. Vad har du gjort sedan sist? Jag har flyttat till Göteborg, faktiskt. Jag jobbar nu på ett litet bokförlag. Vad spännande. Tycker du om jobbet? Ja, verkligen. Jag får läsa många böcker. Låter roligt. Jag har också bytt jobb. Nu arbetar jag som lärare i Malmö. Oj, det är också en stor förändring. Ja, jag trivs mycket bra där. Har du familj i Malmö nu? Ja, jag bor med min fru och våra 2 barn. Vad härligt! Hur gamla är barnen?
De är 5 och 7 år gamla. Måste vara fullt upp för dig. Ja, det ger mycket att göra varje dag. Vi brukar gå till stranden på sommaren. Jag saknar havet. I Göteborg går jag ofta till Liseberg. Liseberg är så roligt. Älskar karusellerna där. Jag med. Vet du, det öppnades redan 1923. Oj, så gammalt. Jag visste inte det. Har du kontakt med gamla vänner från skolan? Lite grann. Jag träffade Lisa förra månaden. Åh, hur går det för henne? Hon jobbar på sjukhus i Stockholm nu. Vad bra! Vill du beställa mer kaffe? Gärna. Det är trevligt att sitta här och prata. Ja, det känns som förut. Så många minnen. Vi borde ses oftare, Anna. Ja, det tycker jag också, Erik. Hej, Erik. Jag vill köpa min första grill. Vad tycker du? Hej, Anna! Vad roligt! Vill du ha en kol- eller gasolgrill? Jag vet inte riktigt. Finns det stor skillnad? Kolgrill ger mer röksmak, men gasolgrill är enklare. Röksmak. Det låter gott. Men är kol svårt att tända? Det tar lite tid med kol, men det är mysigt också. Och hur är det med rengöringen? Kolgrill måste ju tömmas på aska efteråt. Det låter lite jobbigt. Är gasolgrill lättare att sköta? Ja, med gasol räcker det ofta att borsta gallret. Jag vill att det ska vara enkelt. Har du själv grill? Ja, jag har en liten gasolgrill på balkongen hemma i Malmö. Åh, trevligt! Vilka tillbehör behöver man köpa? Ett bra grillverktygsset är viktigt, med tång och borste. Och grillhandskar kanske? Ja, absolut. Och en stektermometer är också bra att ha. Hur kan jag grilla säkert? Jag är lite orolig. Placera grillen stadigt och ha vatten i närheten. Använd aldrig tändvätska på gasolgrill. Bra tips! Får man grilla på balkongen i alla städer? Reglerna kan vara olika, särskilt i Stockholm och Göteborg. Jag ska kolla med min hyresvärd då. Ja, det är klokt. Vad gillar du mest att grilla? Jag vill prova både grönsaker och kött. Då funkar båda grilltyper. Men gasol ger jämn värme. Jag tycker grillade majskolvar är supergott. I Sverige grillar vi ofta korv och lax också. Grillfest låter så trevligt på sommaren. Ja, vi grillar mycket på midsommar och kräftskivor. Jag längtar redan. Finns det små grillar också? Ja, det finns små bärbara modeller om du vill resa. Tack för alla tips, Erik. Du har hjälpt mig mycket. Varsågod, Anna.
Lycka till med grillköpet. Vi kanske kan grilla tillsammans någon dag. Ja, gärna. Säg bara till när du köpt din grill. Hej! Är det första gången ditt barn simmar här? Hej! Nej, Ellen har gått på simskola i 2 terminer. Din son är också med i gruppen, eller hur? Ja, det stämmer. Min son heter Lukas. Han är 6 år. Vad roligt! Ellen tycker det är kul med vatten. Lukas också. Han vill leka i vattnet hela tiden. Har du märkt hur tålmodiga simlärarna är? Ja, verkligen. De är väldigt bra med barnen. Det är viktigt att lära sig simma tidigt i Sverige. Ja, det finns ju så många sjöar och hav här. Precis. Vi bor nära Mälaren, så simma är viktigt. Vi brukar åka till Vättern på sommaren. Fint där. Där har jag varit med min familj förra året. Vi brukar också gå till badhuset när det regnar. Det är smart. Badet här är populärt på vintern. Hur organiserar ni vardagen med aktiviteter? Vi turas om att hämta och lämna Lukas. Min fru jobbar i Uppsala och jag i Västerås. Oj, då har ni mycket att pussla ihop. Ja, ibland känns veckan som ett stort schema. Vi gör ett schema på kylskåpet hemma. Ellen har dans på tisdag och simning på torsdag. Lukas vill spela fotboll också till hösten. Det gäller ju att hitta balans. Verkligen. Man vill att barnen har roligt, inte stress. Planerar ni resa på sommarlovet? Vi ska till Gotland med husbil. Har ni några planer? Vi stannar hemma och besöker Astrid Lindgrens värld. Det ska bli spännande för Ellen att se Pippi där. Kul! Visste du att Pippi Långstrump är känd i hela världen? Ja, Ellen älskar att läsa om Pippi och Emil. Vi läser också Astrid Lindgren hemma på kvällarna. Titta, nu verkar lektionen vara slut. Hej! Hur gick din första dag på jobbet? Hej! Det gick bra, men jag var lite nervös i morse. Jag visste inte riktigt vad jag skulle ta på mig. Du ser professionell ut idag. Fin blus. Tack! Jag valde en blå blus och svarta byxor. Ja, det passar bra här på kontoret. Hur var teamet? Alla var väldigt vänliga. Anna visade mig runt. Hon visade mig också var köket och muggarna är. Ja, kaffemaskinen är viktig här. Jag drack faktiskt mitt första svenska kaffe idag. Vad tyckte du? Vi svenskar älskar kaffe. Det var starkt, men gott. Jag gillar kaffepausen. Fikapausen är nästan helig på arbetsplatsen. Jag märkte det. Alla samlades i köket vid 10. Och sen igen på eftermiddagen. Ja, vi har ofta 2 fikapauser varje dag. Hur var dina arbetstider idag?
Jag började 8:00 och slutade 4:15. Det känns lagom. Inte för tidigt, inte för sent. Vi är ganska flexibla med tiden här också. Det gillar jag. I mitt förra jobb var tiden strikt. Så, vad gjorde du till lunch? Jag åt i matsalen med några kollegor. Vi åt fisk och potatis. Väldigt svenskt. Ja, fredag är ofta fiskdag i skolor och företag. Intressant. Jag visste inte om den traditionen. Du lär dig snart fler svenska vanor, tror jag. Jag hoppas det. Gruppen verkade sammansvetsad. Vi har ofta aktiviteter tillsammans efter jobbet. Det låter kul. Jag ser fram emot att vara med. Tack för att du pratar med mig idag. Såklart. Välkommen till teamet, Maria. Hej! Vilket fint litet segelbåt du har där. Hej! Tack. Det är en modell av min riktiga båt. Du har riktig segelbåt. Vad spännande. Jag älskar att segla här på havet utanför Ystad. Jag har aldrig varit på en segelbåt förut. Du borde prova. Det är roligt och känns så fritt. Är det inte svårt att styra båten? Nej, om vinden är lugn är det ganska enkelt. Man måste kunna ord som segel, roder och båt. Vad betyder roder? Roder är det man styr båten med. Som en ratt. Aha, och seglet, är det svårt att hantera? Inte så svårt. Man hissar seglet med ett rep. Blåser det ofta starka vindar här? Ibland, men oftast är det en lagom bris. Vind är viktigt för segling, annars går det långsammare. Hur håller du dig säker på vattnet? Jag har alltid flytväst och kommunikationsradio. Man måste också kolla vädret innan man åker ut. Har båten mycket utrustning? Ja, det finns ankare, kompass och ibland GPS. Har du seglat långt någon gång? En gång seglade jag till Bornholm. Det var häftigt. Oj, det är långt. Tog det lång tid? Ja, det tog nästan en hel dag dit. Tycker du havet är skrämmande ibland? Lite grann, men om man är försiktig går det bra. Man måste lära sig några manövrer, som att gira. Vad betyder gira? Det betyder att svänga båten med hjälp av vinden. Jag lär mig mycket av dig. Tack för att du berättar. Varsågod! Vill du följa med ut någon dag? Gärna. Jag vill gärna prova att segla. Kul! Segling är en stor del av svenska sommaren. Då hoppas jag på bra väder och lagom vindar. Hej! Vilket vackert ställe det är här vid sjön. Hej!
Ja, det är riktigt fint. Välkommen till reservatet. Tack, jag heter Jonas. Är du ansvarig här? Jag heter Anna. Ja, jag jobbar här som naturvägledare. Jag såg många rosa fåglar med långa ben nyss. Du menar flamingor? De häckar här på våren och sommaren. De ser så eleganta ut när de går i vattnet. Visst är de. De söker mat i sjön och vilar på sandbanken. Var kommer de ifrån? Finns de alltid här? Nej, flamingorna migrerar från Sydeuropa på våren. Flyger de långt under sin migration? Ja, ibland flyger de nästan 3000 kilometer. Oj, det är imponerande. Är de hotade? Inte i Europa just nu, men deras habitat måste skyddas. Vad gör reservatet för att skydda dem? Vi har särskilda zoner där fåglarna inte störs. Vi arbetar också med utbildning och guidningar. Hur länge brukar flamingorna stanna här? Oftast från april till september. Sen flyttar de igen. Kan man se fler fåglar här på vintern? Ja, då kommer andra arter som svanar och gässen hit. Jag har med mig kikare. Får jag använda dem här? Självklart! Det är det bästa sättet att se fåglar på avstånd. Behöver man vara tyst när man observerar dem? Ja, gärna. Flamingorna är känsliga för höga ljud. Jag visste inte det. Tack för tipset. Varsågod. Visste du att flamingos rosa färg kommer från maten? Nej, vad intressant. Vad äter de då? De äter små räkor och alger med mycket karoten. Kan barnen komma hit och lära sig om fåglarna också? Ja, vi har ofta skolklasser och familjer på besök. Jag tror att min systerdotter skulle älska det här. Det är en perfekt plats för naturälskare i alla åldrar. Tack för all information, Anna. Det var roligt att prata. Tack själv, Jonas. Hoppas du får se många flamingor idag. Hej, Anna. Hur var din helg? Hej, Erik! Den var speciell. Jag sov i ett fyrhotell. Ett fyrhotell? Det låter spännande. Var låg det? Det låg vid havet utanför Göteborg. Så mysigt. Wow. Jag har aldrig varit i en fyr förut. Det var min första gång också. Fönstren var runda. Så coolt. Hur såg rummet ut? Rummet var litet, men väldigt mysigt. Mycket trä. Det fanns en stor säng och marin inredning. Jag älskar sjötema. Var det kallt där? Lite kallt på natten, men mycket tecken fanns. Hörde du havsvågorna? Det var så lugnande. Svårt att sova när allt var tyst. Så härligt. Var det utsikt över vattnet? Ja, från det runda fönstret såg man havet.
När solen gick upp var det magiskt. Jag vill också bo i en fyr någon gång. Du borde verkligen testa. Så annorlunda från vanliga hotell. Hur länge har det varit ett hotell? Bara 10 år. Förut bodde fyrvaktare där. Fyrvaktare brukade jobba ensamma och tända fyren. Vilket speciellt jobb. Drömde du något konstigt där? Ja, jag drömde att jag var en sjöman på väg till Island. Ja, roligt. Åt du något gott där? Frukosten var färsk fisk och nybakat bröd. Fanns det många gäster? Nej, bara 4 rum. Det var lugnt och tyst. Det låter perfekt för en paus från vardagen. Ja, och man känner sig nära naturen. Jag tog många bilder. Vill ni se dem? Gärna. Nästa gång vill jag följa med. Då bokar vi fyrhotellet tillsammans. Vilka fina svampar! Har du plockat dem själv, Erik? Ja, Anna. Jag började samla svamp förra hösten. Oj, hur började du intressera dig för svamp? Det hände under en vandring i skogen nära Uppsala. Jag såg några färgglada svampar längs stigen. Var du inte orolig för giftiga svampar? Jo, jag var försiktig. Jag började läsa om svampar. Sen köpte jag en svampbok med bilder. Smart! Vilken var den första svampen du kände igen? Kantarellen. Den är gul och luktar så gott. Kantareller är verkligen en svensk favorit. Ja, de är jättegoda i soppa. Och på smörgås. Brukar du gå ensam ut och plocka? I början gick jag ensam. Men nu ibland med vänner. Det är roligare tillsammans tycker jag. Men jag har aldrig plockat svamp förut. Är det svårt? Nej, inte alls. Man behöver bara lite tålamod. Finns det många olika svampar i den här skogen? Ja, här finns trattkantarell, soppar och krämlor. Soppar? Vad är det för slags svamp? En släkt svampar som ofta är ätliga och ganska stora. Är det sant att svamp växer mest efter regn? Ja, precis. Regnigt väder ger mycket svamp. Har du någonsin hittat en riktigt stor svamp? Ja! Förra året hittade jag en jättestor Karl Johan. Jag skulle gärna lära mig mer om svamp. Du kan följa med mig någon dag. Jag visar dig gärna. Det låter kul. Kanske tar vi med en termoskaffe också. Absolut. Fika i skogen är bäst. En svensk tradition. Kan man laga mat direkt här om man vill? Man får, men det är viktigt att vara försiktig med eld. Jag tänkte på svampsås. Det vore gott. Verkligen!
Vi kan laga svampsås nästa gång. Tack för alla tips, Erik. Nu blev jag sugen på att plocka. Det gläder mig. Skogen har så mycket att erbjuda. Hej Erik! Har du sett vad Karin har lämnat idag? Hej Anna! Ja, vilken fin korg med grönsaker. Hon odlar morötter, tomater och potatis i sin trädgård. Wow, det ser riktigt färskt ut. Har du smakat dem? Ja, hennes tomater är fantastiskt goda varje sommar. Hon brukar faktiskt ge oss grönsaker nästan varje vecka. Vad snällt av henne! Det känns lyxigt med egna grönsaker. Verkligen. Hon säger att jorden här är extra näringsrik. Kanske är det därför allt växer så bra hos henne. Ja, och hon använder aldrig bekämpningsmedel. Det är bra. Ekologiskt är bäst, tycker jag. Jag håller med. Barnen gillar att hjälpa henne ibland. Det är bra för barn att se hur mat växer. Ja, och Karin lär dem mycket om naturen också. Visste du att hennes morfar startade trädgården? Nej, det visste jag inte. Hur länge har den funnits? Trädgården har funnits i familjen i över 50 år. Imponerande. Det är som en liten bit lantliv mitt i stan. Ja, och jag tycker det är så mysigt med hennes bärbuskar också. Jag har smakat hennes jordgubbssylt. Den var jättegod. Hon sa att hon ska göra sylt på vinbär snart. Då får vi hoppas på ett smakprov igen. Karin gillar ju att byta recept med grannarna också. Vi borde fråga henne efter ett sopprecept någon dag. Bra idé! Hemmagjorda soppor med färska grönsaker är bäst. Du kan ta några morötter om du vill. Tack så mycket. Jag kan laga morotssoppa imorgon. Säg till om du vill ha lite dill till soppan också. Det vore perfekt. Tack för erbjudandet, Anna. Det är så trevligt när grannarna hjälper varandra. Jag håller med. Det gör kvarteret ännu mer hemtrevligt. Vi ses imorgon, Erik. Hälsa till familjen. Tack, Anna. Ha en fin kväll. Hej Johan! Jag hörde att du tackade nej till befordran. Hej, Anna. Ja, det stämmer. Jag har funderat länge på det. Varför vill du inte ha den nya tjänsten? Det är många nya ansvar. Jag är lite tveksam. Men du är ju så duktig på ditt jobb. Tack. Det är snällt sagt. Men jobbet innebär ju mycket resor. Resor? Vart skulle du behöva resa? Vanligtvis till Göteborg och Malmö. Och ibland till Norge. Jag vill helst inte vara borta från familjen så mycket. Det förstår jag. Familjetid är viktigt. Ja, och jag gillar att ha balans mellan jobb och fritid. Erbjuder de mer lön för tjänsten? Ja, lönen är bättre, men pengarna är inte allt för mig. Det är klokt tänkt. Många glömmer det ibland.
visste du att svenskar värderar fritid högt? Ja, jag läste om det. Work-life balance är viktigt här. För mig är det viktigt att hinna träna och umgås med vänner. Jag håller med. Jag tränar också regelbundet. Och ibland behöver man tid för att bara koppla av hemma. Så sant. Har du pratat med chefen om dina tankar? Ja, jag berättade allt för honom. Han förstod mig. Vad skönt! Det är bra när chefen lyssnar. Han sa att jag alltid kan ändra mig om jag vill senare. Det är snällt av honom. Det måste kännas bra för dig. Ja, något lugnare faktiskt. Kanske får du chansen igen i framtiden. Kanske, men just nu känns det rätt så här. Det viktigaste är ju att man själv trivs med livet. Precis. Vill du ha mer kaffe förresten? Ja, tack. En kopp till vore gott. Bra! Jag ska hämta en påtår åt oss. Tack Johan. Och tack för att du delade med dig. Hej Anna. Du tror inte vad som hände mig idag. Vad har hänt, Erik? Du ser lite stressad ut. Jag råkade låsa mig ute från min lägenhet. Åh, nej. Hur gick det till? Jag gick ut för att hämta posten och slog igen dörren. Sedan kom jag på att nycklarna låg kvar inne. Oj då. Det har faktiskt hänt mig också en gång. Verkligen? Vad gjorde du då? Jag fick ringa min granne som har en extra nyckel. Har du någon extra nyckel hos en vän? Nej, tyvärr. Jag har alltid nycklarna i fickan annars. Du har inte försökt ringa fastighetsvärden då? Jo, men han svarade inte. Kanske är han på semester. Det är verkligen otur. Det händer oftare än man tror. Ja, jag känner mig så klantig. Ja, det är typiskt. Tror du att en låsmed kan hjälpa dig? Kanske, men det är dyrt att anlita en låsmed i Stockholm. Visste du att svenskar ofta gömmer extra nyckeln på balkongen? Nej, det visste jag inte. Det måste vara ett svenskt knep. Ja, men det är lite riskabelt tycker jag. Jag håller med. Jag får ha bättre koll på mina nycklar. Vill du vänta hos mig medan du funderar på en lösning? Tack, Anna. Det vore jättesnällt. Ingen fara. Det händer oss alla någon gång. Vill du ha te eller kaffe under tiden? Te vore jättebra. Tack! Inga problem. Vi kan ringa låsmeden om det behövs. Ja, det kanske är det bästa ändå. Kanske lär du dig en läxa av detta. Jag ska definitivt fixa en extra nyckel till dig. Bra idé. Då kan du alltid känna dig trygg. Tack, Anna. Du är en fantastisk vän. Såklart. Det är sånt vänner är till för. Hej Johan. Behöver du också kaffe efter det där mötet? Hej, Anna. Ja, verkligen. Mötet gick inte så bra, eller hur?
Nej, vi var inte alls överens om planen för projektet. Jag håller med. Det var mycket diskussion och få beslut. Det känns som att alla har olika idéer om hur vi ska gå vidare. Ja, och stämningen var ganska spänd tycker jag. Tror du chefen är nöjd med resultatet? Nej, jag tror inte det. Hon såg ganska frustrerad ut. Vi behöver kanske prata mer i små grupper nästa gång. Det skulle nog hjälpa. Ibland är vi för många samtidigt. Är du också orolig inför vad som händer nu med projektet? Lite grann. Jag vill inte att vi tappar tempo. Ska vi försöka boka ett kort möte imorgon? Bara vi två. Ja, bra idé. Då kan vi förbereda något i gruppen. Vill du att jag skriver till de andra om våra förslag? Ja, tack. Det vore snällt. Jag tänker fokusera på tydliga steg och delmål. Bra, det uppskattas nog. Svenskar gillar tydliga planer. Visste du att fika är en viktig del av svensk kultur? Ja, det är sant. Bra att vi kan prata lugnt vid kaffet. Det känns alltid lite lättare att prata här än i mötet. Jag håller med. Kaffe och prat hjälper oss att förstå varandra. Vad vill du helst ändra på i projektplanen? Jag tycker att vi ska ha fler kortare delmoment. Bra idé. Jag kan lägga till det i vårt utkast. Tack. Behöver du hjälp med något inför imorgon? Nej, jag fixar det mesta. Men vi kan kolla tillsammans sen. Perfekt. Vill du träffas här vid kaffemaskinen igen? Gärna. Onsdag morgon vid 9 passar för mig. Då ses vi då. Ha en bra eftermiddag, Anna. Tack Johan, detsamma. Vi klarar det här tillsammans. Absolut. Ha en fortsatt fin dag. Tack, vi hörs imorgon. Hej då! Hej! Ursäkta, jag har ett problem med mitt tåg. Hej! Vad har hänt? Kan jag hjälpa dig? Mitt tåg till Göteborg blev precis inställt. Vad tråkigt att höra. Har du redan en biljett? Ja, här är min biljett. Vad ska jag göra nu? Låt mig titta i systemet. Ja, tåget är inställt. Vill du åka till Göteborg ändå? Ja, jag måste verkligen dit idag. Vi ordnar ofta ersättningsbuss när tåget är inställt. Finns det en buss till Göteborg snart? Ja, nästa ersättningsbuss avgår om 40 minuter. Bussen går från plattform 3, precis utanför. Behöver jag en ny biljett för bussen? Nej, din tågbiljett gäller också på ersättningsbussen. Hur lång tid tar bussresan till Göteborg? Det tar ungefär 3 timmar med buss idag. Oj, det är längre än tåget. Får jag någon kompensation? Ja, du kan begära återbetalning eller ersättning. Hur gör jag det?
Du kan ansöka på vår hemsida eller här i kassan. Kan du hjälpa mig med det nu? Självklart. Får jag ditt namn och din biljett igen? Ja, jag heter Erik Nilsson. Här är biljetten. Tack, Erik. Jag börjar fylla i ansökan direkt. Du får pengarna tillbaka inom 7 dagar. Det var snällt. Tack. Går bussen direkt? Ja, det är en direktbuss till Göteborg idag. Vad skönt. Så jag hinner nog ändå i tid. Hoppas det. Bussresor är vanliga vid tågstopp i Sverige. Har du varit i Göteborg förut? Ja, några gånger. Jag gillar Liseberg och Avenyn. De är populära platser. Ha en bra resa nu, Erik. Tack så mycket för hjälpen. Hej då! Hej, Erik. Hur går det med ditt företag idag? Hej Anna. Det är svårt ibland. Särskilt med kunder. Ja, att hitta nya kunder tar ju mycket tid. Jag försöker använda sociala medier för att synas mer. Bra idé. Jag har försökt med Facebook, men det är tufft. Många företag i Stockholm konkurrerar om samma kunder. Precis. Det är lätt att känna sig liten mot stora företag. Jag pratade med min bror i Uppsala. Han har samma problem. Har du fått stöd från banken för finansiering? Nej, banken sa att jag behöver fler kunder först. Därför söker jag investeringar från andra småföretag. Smart. Själv sökte jag ett bidrag från kommunen. Ibland kan man få startkapital till innovation. Visste du att Sverige är känt för många startups? Ja, Spotify och Klarna kommer härifrån. Det är häftigt. Men de hade också utmaningar i början. Exakt. Det känns tröstande att höra. Har du anställt någon till ditt företag än? Inte än. Det kostar ganska mycket med anställda. Men jag har hjälp av en vän ibland. Jag funderar också på rekrytering, men är lite nervös. Det är mycket ansvar att vara chef. Verkligen. Men det är också kul att skapa något eget. Vi lär oss mycket varje dag. Ja, och coworkingplatser som denna är bra för nätverk. Man kan alltid prata med andra entreprenörer här. Jag håller med. Här får man idéer och inspiration. Vi kanske borde samarbeta på ett projekt. Det låter spännande. Vad tänker du på? Kanske en workshop om att hitta nya kunder? Bra idé! Vi kan bjuda in andra från kontoret också. Tillsammans kan vi dela erfarenheter och tips. Perfekt. Det gör allt lite lättare och roligare. Hej Erik! Du ser så glad ut idag. Vad har hänt? Hej Sofia! Jag var på mitt första loppis i morse. Verkligen! Berätta, var det roligt? Ja, det var spännande. Jag gick upp väldigt tidigt. Vi fick vara där redan vid 6 på morgonen.
Oj, så tidigt! Var loppisen någonstans? Det var på torget i Sundbyberg. Många hade bord där. Vad sålde du? Hittade du några fynd? Jag sålde gamla böcker, leksaker och ett pussel. Många gillade mina barndomsleksaker mest. Hur mycket kostade ett pussel? Jag tog bara 20 kronor för pusslet. Bra pris! Fick du sålt mycket? Ja, nästan allt. Folk gillar verkligen billiga saker. Kände du någon på loppisen? Ja, min granne Linda sålde också där. Köpte du något själv? En gammal LP-skiva för bara 15 kronor. Vilken skiva? Något du gillar? Ja, ABBA. Det kändes väldigt svenskt. Så kul! Loppisar, det är en svensk tradition. Jag hörde att det är vanligt i hela landet. Absolut! Särskilt på sommaren har ju många loppis. Alla var så vänliga. Vi pratade massor. En dam berättade om sitt favoritfynd. En gammal klocka. Fick du några tips för nästa gång? Ja. Att ha växel och skyltar med priser hjälper mycket. Bra tips. Ska du göra det nästa helg igen? Kanske. Jag har fler saker i källan faktiskt. Jag vill också prova någon gång. Kan du visa mig? Självklart. Vi kan stå tillsammans nästa gång. Tack! Kanske jag hittar något roligt också. Det gör du säkert. Och vi får prata med nya människor. Låter perfekt. Nästa vecka, då kör vi. Hej! Jag skulle vilja köpa lite ost, tack. Hej! Självklart. Vilken sorts ost letar du efter? Jag vet inte riktigt. Vad kan du rekommendera? Vi har god svensk prästost. Den är ganska mild. Prästost? Jag har hört om den men aldrig smakat. Vill du provsmaka en liten bit först? Gärna. Det vore toppen. Okej, här får du en liten bit prästost. Den var god. Har ni någon starkare ost? Ja, Västerbottensost är lite starkare och smakrik. Västerbottensost? Det låter spännande. Det är en svensk klassiker. Från Västerbotten. Jag tar gärna en bit av den också. Varsågod, smaka. Oj, den har mycket smak. Jag gillar den. Många äter den på knäckebröd eller i paj. Vi har ofta ost hemma i Malmö, men inte så här många sorter. Supermarknaderna här har verkligen mycket att välja på. Säljer ni även fransk ost här? Ja, visst. Vi har till exempel brie och camembert. Jag skulle vilja ha en liten bit brie också. Självklart. Hur mycket brie vill du ha? Ungefär 200 gram, tack. Okej, jag skär upp det åt dig.
Tack så mycket. Kan jag få lite tips om lagring av ost? Absolut. Ost förvaras bäst svalt och täckt. Starkt luktande ostar, de bör helst ligga i en egen ask. Tack för tipset. Jag visste inte det. Ingen fara. Gillar du att laga mat med ost? Ja, jag brukar göra lasagne och gratäng hemma. Då passar prästost eller västerbottensost väldigt bra. Perfekt. Då tar jag båda. Tack för hjälpen. Tack själv. Ha en trevlig dag och smaklig måltid. Hej Anna! Ser att du har hjälm och handskar här. Hur gick ridturen? Hej pappa! Det var jätteroligt. Min allra första gång på en häst. Berätta mer. Var var ni någonstans? Vi red utanför Uppsala på en liten gård som heter Lilla Ängen. Det låter mysigt. Hur lång var ridturen? Vi red i nästan en timme. Tiden gick förvånansvärt fort. Var det dyrt då? Vad kostade det? Det kostade 300 kronor, inklusive utrustning. Det verkar rimligt. Var du nervös innan? Ja, lite grann. Alltså, hästar är stora djur. Men instruktören, Maria, hon var väldigt snäll och hjälpsam. Vad hette din häst? Han hette Balder. Han var brun och väldigt lugn. Fick du rida själv eller i grupp? Vi var 4 personer i gruppen, med en ledare. Det var kul att prata med de andra också. Hur kändes det att sitta på en häst? Först kändes det högt uppe, nästan lite läskigt. Efter en stund kändes det mycket säkrare. Gick ni bara på stigar eller galopperade ni? Vi började lugnt, sen travade vi lite. Ingen galoppen. Det är bra att börja försiktigt. Visste du att det finns fler hästar än människor på Island? Ja, Islands hästar är berömda för sina gångarter. Instruktören berättade också lite om svenska hästraser. Vilken ras var Balder? Han var en nordsvensk brukshäst. Väldigt stark och snäll. Fick du mata honom efteråt? Ja, jag fick ge honom äpplen. Han gillade det verkligen. Vad roligt! Tänker du rida mer i framtiden? Ja, jag vill gärna prova igen. Kanske på en annan gård nästa gång. Det tycker jag låter som en bra idé, Anna. Tack, pappa. Jag kan visa bilder från turen sen. Gärna. Jag ser fram emot att se dem. Titta på alla färgglada fiskar, Anna. Ja, Erik. Det är så vackert här. Jag älskar akvarier. Vilken fisk tycker du är mest intressant? Jag gillar de blå fiskarna där borta. Vad med dig? De röda med stora fenor är fina. Vet du vad de heter? Nej, men vi kan läsa skylten. Den står där. Det är en siamesisk kampfisk.
Intressant namn. De ser verkligen speciella ut. Ser du bläckfisken där? Ja, den rör sig så långsamt. Nästan som att den dansar. Visste du att bläckfiskar har 3 hjärtan? Nej, det visste jag inte. Naturen är fascinerande. Titta! Barnen där borta pekar på sjöhästarna. De är så små. Jag trodde de var större. Sjöhästar är faktiskt ofta bara några centimeter långa. Det är svårt att tro när man ser bilder i böcker. Vi borde ta ett foto framför det stora akvariet. Bra idé. Det ser ut som en undervattensskog där. Jag älskar de höga gröna växterna mellan fiskarna. Det ser lugnande ut. Skulle vara fint hemma. Ja, men jag tror inte vi kan ha sånt stort akvarium. Sant. Det kräver nog mycket arbete och tid. Titta på maneterna. De lyser nästan i mörkret. Maneter är vackra, men kan vara farliga. Visste du det? Ja, vissa sorter i Australien är mycket giftiga. Tur att vi bara ser dem bakom glas här. Jag tycker om att se alla färger och former på fiskarna. Det är som konst, fast levande. Har du haft ett akvarium när du var liten? Ja, men bara med guldfiskar. Du då? Aldrig. Men jag ville alltid ha ett. Kanske kan vi skaffa ett litet tillsammans en dag. Ja, det vore mysigt. Men bara om du matar dem, ibland. Hej, jag vill gärna hyra ett par skidor idag. Hej, självklart. Är det första gången du åker skidor? Nej, jag har åkt några gånger innan. Jag heter Erik. Trevligt att träffas, Erik. Jag heter Anna. Vilken skostorlek har du? Jag har storlek 43 i skor. Okej. Vilken längd har du? Jag är 1,84 meter lång. Bra. Då väljer vi passande skidor. Åker du helst längdskidor eller alpint? Jag föredrar alpint. Det är roligare för mig. Bra val. Vill du ha stavar till? Ja, tack. Det behöver jag. Hur hög vill du ha stavarna? Jag brukar vilja ha dem i axelhöjd. Det fixar jag. Använder du hjälm också? Ja, det känns säkrare så. Det är smart. Visste du att Vasaloppet är i Dalarna? Ja, det är det stora längdskidloppet. Precis. Många svenskar älskar vintersport. Det märks verkligen här i stugan. Så mysigt. Vi har öppet varje dag, hela vintern. Perfekt. Då kan jag komma tillbaka imorgon kanske. Självklart. Du är alltid välkommen. Behöver du varmare kläder? Eller handskar? Jag har tjock jacka, men saknar bra vantar. Vi hyr ut vantar också. Vill du prova ett par?
Ja, gärna. Mina händer fryser lätt. Här är ett par varma vantar. Prova dem. De passar perfekt. Tack så mycket. Varsågod. Har du egen liftkort? Nej, behöver jag köpa det här? Ja, det kan du göra i receptionen bredvid. Tack för hjälpen, Anna. Vi kanske ses i backen. Det hoppas jag. Ha en härlig dag i snön, Erik. Hej, Anders. Vet du vad? Jag besökte min mormor igår. I en äldreboende? Hur var det? Ja. Första gången jag gick till ett äldreboende. Jag var faktiskt lite nervös innan jag gick in. Jag förstår det. Hur kändes det när du kom dit? Det var ljust och lugnt där inne, med många blommor. Det låter trevligt. Var din mormor glad? Ja, hon blev jätteglad när hon såg mig. Hon satt tillsammans med sina vänner och fikade. Fikade ni också tillsammans? Ja, vi drack kaffe och åt kanelbullar. Kanelbullar. Det är ju så typiskt svenskt. Ja, det är det verkligen. Mormor älskar dem. Hur ofta brukar du besöka henne där? Jag hoppas kunna komma varje månad nu. Det är viktigt för henne att ha sällskap. Absolut. Många äldre känner sig ensamma. Personalen var väldigt snälla och hjälpsamma också. Det är bra när äldre får bra omsorg i Sverige. Ja, äldreboenden har ofta många aktiviteter. De spelade bingo och läste sagor högt igår. Vad roligt! Deltog din mormor i aktiviteterna? Ja, hon var med och spelade bingo. Vann hon något då? Hon vann faktiskt en chokladbit. Hon blev glad. Härligt. Tyckte du själv att det var trevligt där? Ja, mer än jag trodde faktiskt. Det är fint att se att hon har det bra där. Det känns tryggt, eller hur? Ja, verkligen. Det känns lugnande för hela familjen. Visste du att det finns över 2000 äldreboenden i Sverige? Nej, det visste jag inte. Det är verkligen många. Jag är glad att min mormor bor på ett så bra ställe. Hej! Är du sjuksköterskan som tar blodprov idag? Hej! Ja, det stämmer. Jag heter Erik. Vad heter du? Jag heter Anna. Jag är lite nervös faktiskt. Det är ingen fara, Anna. Många känner så. Hur lång tid tar det att ta blodprovet? Det går snabbt. Bara några minuter. Ska jag sitta här? Ja, gärna. Rulla upp ärmen, tack. Så här. Är det tillräckligt? Ja, perfekt. Jag tvättar din arm först. Sticker det mycket? Ja, det sticks lite. Men det går fort över. Okej, jag försöker slappna av. Bra. Titta gärna bort om du vill. Jag gör det.
Hur många rör tar du? Bara 2 små rör idag. Vad kollar ni när ni tar blodprov? Vi tittar på till exempel blodvärde och socker. Blodvärde. Är det viktigt? Ja, det visar hur mycket järn du har i blodet. Intressant. Jag har aldrig tänkt på det. I Sverige får man ofta lämna blodprov på vårdcentralen. Ja, det känns tryggt att allt kollas upp. Nu sticker jag. Känns det okej? Ja, det var inte så farligt faktiskt. Ja, bra. Nu är jag nästan klar. Jag sätter på ett plåster här. Tack så mycket. Hur länge ska jag ha plåstret? Ta bort det om en timme. Pressa lite först. Kommer jag få svar från läkaren sen? Ja. Läkaren hör av sig inom en vecka. Tack för hjälpen, Erik. Ha en fin dag. Tack själv, Anna. Ha en bra dag du också. Hej, Anna. Vad gör du? Varför packar du alla saker? Hej, Erik. Jag förbereder för en vidmässon imorgon. En vidmesson? Vad är det? Det är som en stor försäljning hemma. Man säljer gamla saker. Varför gör du det varje år? Det hjälper mig att få mer plats hemma. Och jag gillar ordning. Säljer du dina egna saker eller familjens också? Mest mina egna. Men ibland tar jag med barnens kläder också. Blir det inte svårt att sälja sina saker? Ibland är det lite svårt. Men jag tycker om känslan efteråt. Vad brukar folk vilja köpa? Gamla böcker, leksaker och porslin säljer alltid bra. Får du träffa många grannar då? Ja, många grannar kommer förbi. Det är väldigt socialt. Låter roligt! Får man pruta på priserna? Ja, ofta prutar folk lite. Det är vanligt på svenska loppisar. Jag visste inte att det var så vanligt i Sverige. Jo, speciellt på våren och sommaren. Många gillar loppisar. I Dalarna har folk stora vidmässom varje maj. Brukar du tjäna mycket pengar på försäljningen? Nej, det handlar mest om att göra sig av med saker. Vad gör du med saker när du inte säljer? Jag brukar skänka dem till second hand-butiker. Det är ju bra! Då kan någon annan använda dem. Precis. Det känns bättre än att slänga saker. Har du hittat något roligt själv på vidmässon? Ja! Förra året köpte jag en fin gammal vas för 20 kronor. Oj, det var billigt. Visar du mig vad du ska sälja nu? Ja, visst! Här har jag en brödrost, gamla böcker och lite porslin. Böckerna ser intressanta ut. Vad ska du ha för dem? Du kan få dem för 10 kronor styck om du vill. Kanske hittar jag något till min syster också. Ja, ta dig tid och titta runt. Hoppas du hittar något fint. Tack, Anna. Nu förstår jag varför du gillar vidmässon så mycket. Varsågod, Erik.
Det är faktiskt riktigt roligt varje år. Titta, Erik! Vad är det där i lådan? Oj, jag tror det är en gammal kamera. Så spännande! Vems kan den ha varit? Kanske tillhörde den farmor eller farfar. Den ser väldigt gammal ut. Tror du den fungerar? Nej, jag vet inte. Ska vi försöka sätta på den? Ja, prova. Batteriet saknas nå, eller hur? Ja, det finns inget batteri här. Kommer du ihåg de gamla fotorna på mamma och pappa? Jaha, de hade massa svartvita bilder. Det var nog såna här kameror de använde. Precis. Den känns tung. Nästan som metall. Jag undrar om det finns film kvar i kameran. Och vi kan öppna och kolla försiktigt. Okej. Det finns faktiskt film här inne. Vad roligt! Kan man fortfarande framkalla sådan film? Jag tror det, men man måste gå till specialbutik. Det finns en fotobutik i Gamla stan, tror jag. Ska vi ta med filmen dit en dag och fråga? Ja, det hade varit kul. Tänk om det finns gamla bilder. Vi kanske kan se hur huset såg ut förr. Svenska kameror var ganska populära förr i tiden. Just det. Hasselblad. Det är ett känt svenskt märke. De användes till och med på månen. Wow, det visste jag inte. Sverige är verkligen speciellt. Ska vi försöka putsa kameran lite försiktigt? Ja, vi hittar en trasa och torkar av den. Titta på alla små knappar och hjul. Så fina detaljer. Tekniken var verkligen annorlunda då. Ja, nu tar man ju oftast bilder med mobilen. Det känns nästan magiskt att hålla i den där kameran. Jag hoppas vi kan ta vara på minnena i den. Det ska vi absolut försöka. Vilket fynd, Sara! Hej Emma! Hur gick det att hyra ut huset i somras? Hej Jonas! Det gick faktiskt ganska bra. Familjen från Göteborg som bodde här var väldigt trevlig. Vad roligt att höra! Var det första gången du hyrde ut? Ja, det var första gången jag prövade det. Jag var lite nervös innan, men allt gick smidigt. Var de försiktiga med dina saker? Ja, de var väldigt respektfulla. De lämnade huset renare än när de kom. Imponerande! Fick du träffa dem? Ja, vi sågs snabbt innan de flyttade in. De gav mig till och med en chokladkaka från Göteborg. Så snällt. Fick du några problem med grannarna? Nej, grannarna tyckte det var kul med nya ansikten. Hur hittade du familjen som hyrde huset? Jag använde en svensk hemsida, Blocket Bostad. Det var lätt att lägga upp annonsen där. Wow, det visste jag inte. Hur lång tid hyrde du ut? Bara i 2 veckor. Men det räckte.
Fick du lite semester själv då? Jag åkte till Malmö och bodde hos min syster. Det var skönt att komma bort ett tag. Det förstår jag. Var det svårt att förbereda huset? Nej, jag plockade bara undan personliga saker. Jag lämnade lite tips om bra kaféer i området. Vad omtänksamt. Svenskar gillar verkligen fika. Ja, fika är nästan som en ritual för oss. Familjen skrev ett tackbrev och sa att de älskade bageriet här. Blir du sugen på att hyra ut igen? Kanske nästa sommar. Det var en bra erfarenhet. Jag kanske borde prova det också. Säg till om du vill ha tips, Jonas. Hej! Välkommen till Hyra bil. Hur kan jag hjälpa dig idag? Hej, jag behöver hyra en skåpbil för att flytta. Självklart! När vill du hyra bilen? Jag vill hyra bilen på lördag, helst på morgonen. Inga problem. Hur länge behöver du bilen? Jag behöver den hela dagen. Från 8 till 8. Okej, då bokar jag det. Var ska du flytta? Jag flyttar från Uppsala till Västerås. Vad roligt! Västerås är en fin stad. Ja, verkligen. Jag har fått nytt jobb där. Grattis till det nya jobbet! Hur många kartonger har du? Jag har ungefär 15 flyttlådor och några möbler. Då passar vår största skåpbil bäst för dig. Perfekt! Får jag köra den på vanligt körkort? Ja, B-körkort räcker för våra bilar. Vad bra! Ingår det GPS i bilen? Ja, GPS ingår alltid. Det kan vara praktiskt. Visste du att Sverige har mer än 10 000 flyttfirmor? Nej, det visste jag inte. Det är imponerande. Det är ett tecken på att folk ofta flyttar här. Hur mycket kostar det att hyra skåpbilen för en dag? Det kostar 900 kronor, inklusive försäkring. Vad är självrisken om något händer? Självrisken är 2000 kronor vid eventuell skada. Okej. Behöver jag tanka bilen när jag lämnar tillbaka den? Ja, fyll tanken innan du lämnar tillbaka den. Kan jag boka bilen här direkt? Ja, jag behöver bara ditt körkort och personnummer. Här är mitt körkort. Vill du ha personnumret också? Ja, tack. Skriv det här på blanketten. Så, nu har jag fyllt i allt. Tack så mycket. Din bokning är nu klar. Tack för hjälpen. Jag ser fram emot flytten. Lycka till med flytten och ha en bra dag. Hej, Anna. Varför finns det ingen TV här längre? Hej, Erik. Jag bestämde mig för att ta bort den. Oj, är det sant? Saknar du inte att titta på nyheterna? Nej, faktiskt inte. Jag läser nyheter på mobilen istället. Vad fick dig att fatta det beslutet?
Jag märkte att jag tittade på TV flera timmar varje dag. Det kändes slöseri med tid för mig. Ja, ibland glömmer man bort tiden framför tvn. Exakt. Jag ville ha mer tid för mina intressen. Vad gör du istället för att se på TV nu? Jag läser böcker, lyssnar på musik och ritar. Ibland går jag promenader i parken här i Malmö. Det låter härligt. Tittade du mycket på TV som barn? Ja. Vi brukade se på Bamse på söndagsmorgonar. Det minns jag också. Svensk TV förändras mycket. Verkligen. Nu kan man streama allt på internet. Du saknar inte några favoritprogram då? Lite, men jag hittar dem ibland online. Hur reagerade dina vänner när du sa det här? Många blev förvånade och några blev inspirerade. Min syster vill också testa att leva utan TV nu. Tror du att du kommer vilja ha TV igen i framtiden? Jag tror faktiskt inte det. Jag mår bättre så här. Det är modigt. Jag funderar också på att minska på TV. Du kan prova några veckor. Det är spännande. I Sverige tittar folk på TV i snitt 2 timmar om dagen. Ja, det är mycket. Det finns så mycket annat att göra. Har du fått mer tid för dina vänner nu? Ja, och vi pratar mer nu när vi ses hemma. Det känns som att vi verkligen umgås på riktigt. Jag förstår vad du menar. Tack för att du delar med dig. Tack för att du lyssnar, Erik. Vill du ha kaffe? Gärna. Och kanske låna en av dina böcker också. Självklart. Jag kan rekommendera en bra roman. Hur gick det när du ordnade ditt första överraskningskalas? Det var faktiskt ganska nervöst. Jag vill inte bli avslöjad. Men vem var kalaset för? Det var för min vän Erik. Han fyllde 30 år. Wow, 30 är speciellt. Var det svårt att planera? Ja, lite. Jag behövde hjälp av hans sambo Anna. Fick han verkligen ingen aning? Nej, han misstänkte ingenting alls. Hur skaffade du gästerna dit utan att han märkte det? Vi sa att vi skulle träffas på ett café. Sen lurade Anna honom. Smart! Hade ni tårta och ballonger? Ja, vi köpte prinsesstårta. Det är hans favorit. Prinsesstårta är så gott. Dekorerade du rummet också? Självklart. Vi hade serpentiner och färgglada ljus. Var kalaset hemma hos er eller hos någon annan? Vi var faktiskt hemma hos Anna och Erik. Och vad hände när han kom in i rummet? Alla ropade "Överraskning!" Han blev verkligen chockad. Jag hade velat se hans ansikte just då. Det var så roligt. Han skrattade och tog massor av bilder. Spelade ni några lekar eller hade ni bara fika?
Vi spelade frågesport om Erik. Det var kul. Bra idé. Lärde ni er något nytt om honom? Ja, han kan tydligen spela gitarr. Det visste inte alla. Det är roligt med såna överraskningar. Sjunger ni alltid Ja må han leva? Ja, vi sjöng såklart. Det är ju tradition i Sverige. Jag tycker om den sången. Det gör alla glada. Erik blev rörd. Han tackade alla flera gånger. Skulle du vilja ordna fler överraskningsfester? Kanske. Men det är faktiskt ganska mycket jobb. Jag kan hjälpa dig nästa gång om du vill. Tack. Det vore toppen. Vi kanske kan överraska Sara nästa gång. Ja, jag vet att hon älskar fester. Och tårta också. Då blir det ännu roligare med teamwork. Nu blev jag sugen på prinsesstårta. Har du rester kvar? Tyvärr, allt tog slut direkt. Men vi kan baka en till någon gång. Oj, det är verkligen varmt idag, eller hur? Ja, jag orkar knappt göra någonting. Har du sett väderprognosen för veckan? Ja, det ska bli över 30 grader flera dagar. Vi borde nog hyra en luftkonditionering. Bra idé! Jag har hört att många gör det nu. Jag såg en annons på nätet tidigare idag. Var det dyrt att hyra en AC? Nej, faktiskt inte så farligt. Runt 300 kronor. Det kan vara värt det när det är så varmt. Ja, och vi behöver sova bättre om nätterna. Jag kunde inte sova alls i natt. Det var för varmt. Ja, men det kändes som en bastu i sovrummet. Vilket företag hyrde ut luftkonditioneringen? Det var sval sommar här i Stockholm. Ska vi ringa dem och fråga om det finns några kvar? Ja, det kan vi göra innan de tar slut. Många svenskar brukar inte ha AC hemma. Nej, det är ganska ovanligt. Men nu blir det populärare. Klimatet förändras. Somrarna blir varmare. Minns du förra årets värmebölja? Ja, jag köpte vi bara en liten fläkt. Den hjälpte knappt, faktiskt. Nej, det blev mest bara ljud. AC är bättre. Jag kan kolla om de kan leverera redan imorgon. Ja, fråga det. Det vore perfekt. Kanske kan vi hyra en vecka och se hur det känns. Ja, och om det fungerar kan vi ju hyra längre. Bra. Vill du att jag ska boka nu? Ja, gör det. Det blir mysigare hemma då. Jag är glad att vi slipper svetta så mycket. Jag också. Det blir som på hotell, fast hemma. Hej Elik. Jag måste berätta något viktigt för dig. Hej Elin! Vad spännande. Vad är det? Jag har bestämt mig för att försöka adoptera ett barn. Oj, det är ett stort beslut. När började du tänka på det? Jag har tänkt på det länge, men nu känns det rätt. Hur känns det nu när du har bestämt dig?
Jag är både nervös och glad. Det är mycket att ordna. Vad behöver man göra för att adoptera i Sverige? Först måste man gå en utbildning som heter föräldrautbildning. Sedan gör kommunen en utredning om mig. Låter som en lång process. Vet du hur länge det brukar ta? Det kan ta flera år innan allt är klart. Har du fått stöd från din familj? Nå, de är väldigt positiva. Särskilt mamma. Vad hoppas du mest på med adoptionen? Jag hoppas kunna ge ett barn ett tryggt hem. Vet du om du vill adoptera från Sverige eller utomlands? Jag funderar på båda alternativen, men inget bestämt än. Det finns många som väntar på familj i båda länderna. Ja, och man måste vara tålmodig och öppen. Känner du någon annan som har adopterat? Min kusin Josefin adopterade från Colombia för 2 år sedan. Vad sa hon om processen? Hon sa att det var svårt ibland, men verkligen värt det. Du är så modig, Elin. Jag tror att du blir en bra mamma. Tack. Det betyder mycket att höra från dig. I Sverige måste man ofta göra en lämplighetsprövning. Vad innebär det? Socialtjänsten ser efter om man passar som förälder. Det är bra att allt granskas noggrant. För barnens skull. Ja, jag vill att allt ska ske rätt och tryggt. Vill du ha stöd under processen? Gärna. Det skulle vara skönt att prata med dig ibland. Självklart, Elin. Jag finns här för dig. Ska vi börja med tältet nu, Erik? Ja, Anna, var ska vi sätta upp det? Här på gräset ser bra ut. Marken är platt. Ska vi läsa instruktionerna först? Bra idé. Jag hittar dem i väskan. Här är de. Första steget är att lägga ut tältet. Jag rullar ut tältduken. Hjälp mig att hålla hörnen. Så där. Ska vi sätta ihop pinnarna nu? Ja, det verkar ju vara 3 långa stavar. De ska träs genom tygkanalerna, tror jag. Oj, detta är svårare än jag trodde. Vi kan hjälpas åt. Du tar ena sidan, jag den andra. Så, nu står tältet upp. Ser stabilt ut. Vi måste fästa det med tältpinnar också. De ligger här. Vill du börja slå ner dem? Visst, men marken är lite hård. Ja, jag använder skon som hammare. Funkar okej. Jag såg på tv att vissa använder stenar. I fjällen är marken ofta stenig som min pappa. Har du tältat i fjällen någon gång? Nej, detta är faktiskt min första gång. Det kommer nog gå bra. Vädret är fint idag. Ja, enligt SMHI blir det soligt hela dagen. Det är skönt, för regn kan göra tältningen svår. Jag undrar hur varmt det blir i tältet.
Soliga dagar kan det bli riktigt varmt inne. Vi kan öppna luckan för att släppa in lite luft. Bra idé. Det känns faktiskt redan lite varmt. Vill du lägga in sovsäckarna nu? Ja, då är vi redo att sova. Ute i naturen. Jag hör fåglar. Det är så fridfullt här. Visst är det. Svensk natur är underbar. Oj, vad har hänt med bilen, Anders? Den bara stannade plötsligt på vägen hit, Anna. Jag vet inte. Kanske batteriet dog. Har du försökt starta om bilen? Ja, men den gör bara ett klickande ljud. Det låter som ett vanligt problem med gamla bilar. Ja, jag skulle besöka min bror i Uppsala i helgen. Nu blir hela planen förstörd. Så tråkigt. Hade du sett fram emot det? Ja, vi skulle gå på konsert tillsammans. Vilken otur. Det är ofta konserter i Uppsala på sommaren. Min kusin älskar också musikfestivaler där. Jag var verkligen laddad, men nu sitter vi här. Kan vi ringa efter hjälp? Eller en bärgningsbil? Jag ringde bärgare, men de är försenade. Ja, det kan ta en timme till, sa de. Då hinner vi prata och njuta av naturen en stund. Ja, det är faktiskt sant. Det är ganska vackert här ute. Ja, kolla! Man ser en rödhake på staketet där borta. Rödhaken, det är en vanlig fågel här i Sverige. Jag visste inte det. Du kan mycket om naturen. Jag tycker om att promenera på landet ibland. Kanske borde jag också göra det oftare. Inser nu hur sällan jag kopplar av riktigt. Sånt här kan få oss att stanna upp och tänka. Sant. Fast jag önskar ändå att bilen fungerade. Förstår det. Men ibland händer oväntade saker. Vi kanske upptäcker något nytt tack vare detta. Du har rätt. Nu känns det inte lika illa. Tack för att du stannar kvar och pratar. Självklart. Det är alltid trevligt att prata med dig. Ska vi lyssna på radio medan vi väntar? Bra idé. Kanske skicka dem nyheter om trafiken också? Hej Erik! Vad tycker du om den här butiken? Hej Anna! Den är stor och modern. Mycket att fälja på. Ja, verkligen. Jag sparade länge för att köpa något här. Åh, är det ditt första stora köp med dina sparpengar? Ja, det är det. Jag är lite nervös faktiskt. Förstår det. Vad har du tänkt att köpa? Jag vill köpa en ny laptop till mina studier. Bra idé. Ja, det är viktigt att ha en bra dator. Ja, speciellt när man pluggar på universitetet. Jag har kollat på en Macbook och en Lenovo. Båda är bra märken. Har du någon favorit? Jag gillar Macbook, men den är ganska dyr.
Sant. Men den håller länge och är enkel att använda. Min kompis i Malmö sa samma sak till mig. Har du sparat pengar länge? Ja, nästan ett år. Jag satte in allt på sparkonto. I Sverige tycker många om att spara på bank. Ja, speciellt för större köp som detta. Känner du någon som ångrat sitt köp? Ja, min kusin köpte en billig surfplatta. Den gick sönder snabbt. Därför vill jag köpa någonting hållbart. Ska du betala allt på en gång eller delbetala? Jag har sparat ihop hela summan, så jag betalar direkt. Det är klokt. Då slipper du ränta och avgifter. Ja, pappa gav mig det rådet. Vilken typ av elektronik har du köpt först för dina sparpengar? Jag köpte min första mobil i den här butiken faktiskt. Det var en Sony. Jag var så stolt! Kul! Jag tror jag blir lika glad för min laptop. Det kommer du. Tänk din första stora investering. Ja, nästa gång kanske det blir en TV eller kamera. Eller kanske en elcykel. Det är ju populärt i Sverige. Sant. Men just nu vill jag bara ha en riktigt bra dator. Oj! Anna, varför har du så mycket kontanter hemma? Hej Erik! Jag gillar att ha lite pengar hemma faktiskt. Men de flesta använder ju kort nu, eller hur? Ja, det är sant. Men kontanter känns säkra ibland. Om något händer med banken har jag alltid lite pengar. Banken fungerar väl alltid, eller? Ja, ibland kan det bli strömavbrott eller tekniska fel. En gång fungerade inte mitt kort alls i affären. Oj, vad hände då? Jag kunde inte betala maten. Så pinsamt. Det låter jobbigt. Så då vill du ha backup. Precis. Kontanter räddar i sådana situationer. Har du alltid haft den här vanan? Nej, min mormor lärde mig det faktiskt. Hon säger alltid, ha alltid en 100-lapp i fickan. Det är nog vanligt bland äldre, tänker jag. Ja, särskilt i mindre städer som Falun eller Växjö. Använder du kontanter ofta i vardagen? Nej, mest för nödsituationer eller småköp på torget. Vissa små marknader tar bara kontanter fortfarande. Sant. Jag köpte jordgubbar med kontanter i somras. Det är lite nostalgiskt att använda riktiga pengar. Ja, och det känns mer verkligt att se pengarna försvinna. Det kanske hjälper en hålla bättre koll på vad man spenderar. Exakt. Det är lätt att tappa kontrollen med bara kort. Hur mycket brukar du ha hemma? Inte så mycket. 200-300 lappar kanske. Det räcker för taxi eller om något skulle hända. Det låter ganska smart faktiskt. Jag kanske borde börja med det också. Var försiktig bara så att du inte förvarar för mycket. Och göm dem på ett bra ställe hemma.
Tack för tipset, Anna. Jag ska tänka på det. Varsågod, Erik. Man vet aldrig när det behövs. Vilket fint anteckningsblock du har där. Tack! Det är faktiskt min lista med bebinamn. Vad spännande. Hur valde du namnet? Jag ville ha något speciellt och svenskt. Det var svårt att bestämma sig. Ja, det förstår jag. Vad heter ditt barn nu? Hon heter Elsa. Elsa är ett väldigt vackert namn. Tack! Jag tycker det passar henne perfekt. Har du någon speciell anledning till Elsa? Ja, min mormor hette Elsa. Jag ville hedra henne. Det var väldigt fint gjort av dig. Tack. Dessutom tycker jag om hur namnet låter. Ja, det är mjukt och enkelt att uttala. Många svenska namn är lätta att säga. Det stämmer. Vet du vad Elsa betyder? Ja, det betyder Guds löfte på isländska. Och i Sverige är det ju ett klassiskt namn. Jag känner flera som heter Elsa, faktiskt. Det har blivit populärt igen på senare år. Jag undrar, funderade du på andra namn? Ja, jag hade även Alma och Freja på min lista. Men Elsa kändes rätt. Direkt efter födseln. Det är viktigt att det känns rätt. Verkligen. Och min partner gillade också Elsa. Hur bestämde ni tillsammans? Vi skrev upp favoriter och pratade om dem. Sedan sade vi namnen högt. Flera gånger. Bra idé. Det hjälper att höra namnet i vardagen. Ja, och Elsa började kännas som henne. Så fint. Namn bär ofta mycket historia. Ja, det är verkligen speciellt att välja någon. Hej! Vad gör du med trädet idag? Hej, Anna. Jag ska beskära äppelträdet. Beskära? Vad betyder det? Det betyder att klippa bort några grenar. Det hjälper trädet växa bättre. Jaha. Kan du visa mig hur man gör? Självklart. Här är sekatören. Vi börjar med de döda grenarna. Varför tar man bort dem först? De tar energi från trädet men ger inga frukter. Jag förstår. Får jag prova att klippa en gren? Ja... Ta den där lilla grenen till vänster. Så här? Är det rätt? Ja, perfekt. Du är försiktig och noggrann. Hur ofta måste man beskära träden? Oftast en gång per år. På våren. Jag visste inte det. Tack för informationen. Varsågod. Många svenskar gör det i mars eller april. Det låter som en trevlig tradition. Ja, det är vanligt i småstäder som Uppsala. Får jag fråga varför du gillar att beskära träd? Det är avkopplande och bra för fruktskörden. Blir äpplena godare efter beskärning?
Ofta, ja. Trädet ger större och friskare frukt. Jag vill också ha ett äppelträd hemma. Det tycker jag du ska. Äppelträd är fina och användbara. Vilken sorts äpplen finns här i Sverige? Ingrid Marie och Alice. Hej, populära sorter. Det låter gott. Känner du till fler sorter? Ja, aroma och transparent blanche också. Tack. Jag lär mig mycket idag. Det är roligt att dela med sig av kunskap. Nu känns trädgårdsarbete lättare och roligare. Vi kan beskära igen nästa vår, om du vill. Gärna. Tack för hjälpen, Erik. Vilket vackert sjölandskap, Anna. Tycker du om att vara här? Jag älskar att tillbringa semestern vid sjön. Varför föredrar du sjön framför havet? Vid sjön är det lugnare. Mindre folk och mindre buller. Jag tycker om att vakna till fågelsång och tystnad. Det är sant. Vid havet blåser det ofta mycket. Precis. Här blåser det inte lika mycket och vattnet är lugnt. Men tycker du inte om att bada i stora vågor? Vågor är roliga, men jag gillar lugnt vatten mer. Det är lättare att simma här och inte så salt. Ja, man slipper salt i ögonen vid sjön. Och sanden fastnar inte överallt. Här är det gräs. Har du många barndomsminnen från sjöar? Ja, vi campade ofta vid Siljan när jag var liten. Vi fiskade, rodde båt och grillade korv vid vattnet. Det låter mysigt. Fiskar du fortfarande ibland? Ja, ibland fiskar jag abborre eller gädda här. Det är typiskt svenskt med fiske vid sjöar. Exakt. Många svenskar har sommarstuga vid en sjö. Har du provat att paddla kanot också? Ja, jag älskar att paddla. Det är så fridfullt. Vad gör du mer vid sjön på sommaren? Jag brukar läsa, bada, plocka bär och promenera i skogen. Naturen är så nära här. Det känns rofyllt. Jag förstår dig, Anna. Sjön ger verkligen lugn och ro. Men blir det inte för mycket mygg ibland? Jo, det kan vara jobbigt. Men myggmedel hjälper. Och på kvällen är det fint att tända en liten brasa. Det låter härligt. Kanske borde jag också testa sjösemester. Du borde. Kom hit i juli. Då är vädret som bäst. Tack, Anna. Jag ser fram emot mitt första sjöäventyr. Varsågod, Erik. Jag visar dig mina favoritplatser här. Det låter toppen. Nu vill jag verkligen stanna ett tag. Titta, Emma. Vår gamla trädkoja står fortfarande kvar. Åh, Erik. Jag trodde att den skulle ha ramlat ner för länge sedan. Ja, jag minns när vi byggde den med min pappa.
pappa och din bror. Ja, vi letade efter stora grenar i hela skogen. Kommer du ihåg när vi målade väggarna gröna? Ja, och vi använde mammas gamla färgburkar. Det luktade alltid trä och äpplen här på hösten. Just det. Vi brukade ta med fika upp i kojan. Och du tappade alltid lite saft på golvet. Ja, det var verkligen en rörig barnkoja. Minns du när vi lekte att kojan var ett slott? Ja, jag var drottning och du var min riddare. Fast ibland bytte vi roller. Minns du? Det gjorde vi. Vi älskade våra äventyr. Tror du några andra barn har lekt här sedan dess? Kanske. I Sverige gillar många barn trädkojor. Det är sant. Träkojor är ganska vanliga här. I Dalarna finns till och med hotell i trädkojor nu. Jag har hört om det. Folk vill uppleva naturen. Det känns speciellt att komma tillbaka hit idag. Verkligen. Plötsligt känner jag mig som ett barn igen. Ska vi klättra upp och se om kojan är stark nog? Kanske bara ett steg. Jag vill inte ramla ner nu. Ja, nej, vi är lite större än när vi var 10 år. Titta, ditt namn står kvar på väggen. Och där är ditt. Vi ristade in dem med kniv. Jag tror fortfarande på vänskap för livet. Du då? Jag med. Den här platsen betyder mycket för mig. Vi borde ta en bild så vi minns den här stunden. Bra idé. Nostalgiska foton är alltid kul att se på. Nästa gång kan vi ta med våra egna barn hit. Ja, då får de höra våra bästa kojhistorier. Hej Erik! Vad kul att du ville komma och äta med mig. Hej Priya! Jag är glad att jag blev inbjuden. Allt ser så gott ut. Det här är traditionell indisk mat. Har du smakat förut? Nej, det är första gången. Vad är det här för maträtt? Det är chicken tikka masala, en populär rätt i Indien. Den luktar verkligen gott. Använder ni mycket kryddor? Ja, vi använder många olika kryddor som spiskummin och kardemumma. Jag gillar doften. Är maten väldigt stark? Lite kryddstark, men inte för mycket. Här finns yoghurt om du vill. Yoghurt hjälper om maten känns för stark för magen. Tack, du tänker på allt. Vad är det där för bröd? Det är nanbröd. Vi äter ofta nan med olika såser. Får man äta med händerna? Ja, det är helt okej. I Indien äter man ju ofta med händerna. Det känns lite ovant. Men ja, jag vill gärna prova. Så roligt. Du gör helt rätt. Prova att doppa brödet i såsen. Oj, vad gott det är. Mycket mer smak än jag trodde. Kul att du gillar det. Tycker du om riset också? Ja, riset smakar annorlunda än hemma i Stockholm.
Det är basmati-ris. Det är vanligt i norra Indien. Du lagar verkligen god mat. Lagar du ofta indisk mat? Ja, nästan varje dag. Jag saknar ibland maten hemifrån. Jag förstår. Hemlagad mat smakar alltid bäst. Vill du smaka på mangolassi efter maten? Ja, gärna. Det är yoghurt med mango, eller hur? Precis. Det är en söt och svalkande dryck. Indisk mat är spännande. Lärs det ut i skolor i Indien? Ja, många barn hjälper till att laga mat med familjen. Många indiska rätter tar tid att laga, men det är värt det. Jag vill också laga indisk mat hemma. Har du några tips? Börja med enkla recept och köp färska kryddor. Tack för tipsen, Priya. Och tack för den goda maten. Tack själv, Erik. Roligt att bjuda dig på indisk middag. Hej, Anna. Hur gick det med valet av förskola till din son? Hej, Erik. Jo, det var inte helt lätt att bestämma sig. Nej, jag kan tänka mig det. Vad tittade du mest på? Jag ville att förskolan skulle vara nära vårt hem. Det tar bara 10 minuter att gå hit. Väldigt smidigt. Ja, det är perfekt. Hur var första intrycket av skolan? Lokalerna är ljusa och moderna. Allt känns nytt och rent. Det låter toppen. Fick du träffa pedagogerna också? Ja, de var väldigt trevliga. Och erfarna. De berättade om deras arbetssätt och hur de tar hand om barnen. Vad hade de för aktiviteter? Det finns både ute- och innelekar. De går ofta till parken och har sångstund varje dag. Kul! Innebär det att barnen äter lunch här? Ja, de har egen kock som lagar maten på plats. All mat är ekologisk och närproducerad. Wow! Det är inte alla förskolor som har egen kock. Nej, precis. Det kändes viktigt för mig. Förstår det. Frågade du om frukt och mellanmål också? Ja, barnen får frukt varje dag och hembakat bröd till mellis. Låter hälsosamt. Hur många barn är det i varje grupp? De är 12 barn per pedagog, så ganska små grupper. Det är verkligen bra. Får föräldrar besöka under året? Ja, de har öppet hus varje termin och föräldramöten. Man får också komma och äta lunch med barnen ibland. Det är en fin chans att se hur de har det. Verkligen. Pedagogerna berättade mycket om barnens dagar. Förskolan har även en tradition att fira Lucia med barnen. Så mysigt. Det gör de på många svenska förskolor. Ja, det är viktigt med sådana traditioner. Jag tycker det verkar som du hittat rätt skola. Ja, det känns tryggt att lämna min son här varje morgon. Grattis till ett bra val, Anna. Tack, Erik. Jag är verkligen nöjd.